När 13-åriga Sunniva Ödegård inte kom hem började hennes familj, polis och andra bekanta att leta efter henne. Klockan 3 på natten den sista juli hittades hon död på en gångstig. Bara 150 meter från sitt hem. Alltså det var flera personer som var ute och letade efter och det var en av de som var runt och letade som fann du. Var det en stor letaktion igår? Vi hade en liten letaktion på utan att det var en väldigt stor en, men det blev hanterat där och då i natt. Hon ska under kvällen ha varit hos en kompis och sedan pratat med sin pojkvän på vägen hem. Samtalet bröts när hon sa att hon var hemma. Pojkvännen försökte då ringa upp, men ingen svarade. En pressträff hölls efter att hon hittat stöd. Politiet vet förlöpig inte vad som har skett, men funn på stedet gör att vi betraktar det som ett, alltså, som ett misstänkeligt dödsfall. Vi är på ett tidigt tidspunkt i efterforskningen, men vår huvudhypotes nu är att jente har blivit dräpt. Då meddelade polisen att en 17-årig pojke är gripen misstänkt för mordet. Och att även han är bosatt i Varhaug. Kan du säga någon relation mellan siktade och avdöda? Ja, för oss är det ingen känd relation annat än att de bor i samma bygd och av den grund vet vem hverandre är. Men det är en del av det vi ska efterforska vidare. Hur ska vi efterforska det? Hur ska vi finna ut det? Nej, det är avhör och samtaler med folk som känner dessa personer. Pojken nekar till anklagelserna, men medger att han har befunnit sig på platsen där hon hittades.